ett bostads- och verksamhetsområde i marin miljö och man, där det är påtagligt att man har nära till vattnet. Områdets fördel är dels att det ligger nära vattnet och väldigt fin utsikt och så, men det har också en otrolig närhet till centrala Helsingborg. Till Helsingborgs centralstation Knutpunkten och nära till campus och söder och andra stadsdelar i Helsingborg. Kan jag fråga dig, vad krävs det att man gör här då innan det går att börja bygga? För jag tänker att det här är ju gammal industrimark, eller det har ju i alla fall aldrig varit bostäder här. Vi kommer att göra en del sanering av marken, men det var mindre förorenat än vi hade förväntat oss utifrån de testerna vi gjort hittills i alla fall. Sen kommer vi dra hit nya ledningar, vatten, avlopp, vägar ska hit så att entreprenörerna och byggarna kan börja bygga. Vi kommer sen framöver bygga en bro som går direkt härifrån till Knutpunkten. Det kommer att bli en kanal för att ytterligare öka liksom anknytningen mot vattnet och skapa ett lite sådär läsida, men ändå mot vattnet. Det kan ju bitvis vara lite blåsigt här ute. Om vi börjar på den första kajen, där är egentligen bara blästring och lite renovering av den befintliga. Den är tillräckligt bra. Kaj 312, vattenbilar vi bort, dålig betong och sen gjuter vi på ny betong till en meter under vattenytan. 310-311 flyttar vi ut kajen med en ny spontlinje som vi sen gjuter på med en ny betongkrönbalk. Man slår en stålvägg ute i havsvattnet och sen gjuter man en vägg på den. Det låter ju. Det bankar ju. Jag vet inte vad varje planka väger, men de är 13 meter långa av stål. Det är ungefär 270 ton stål vi ska slå ner här som en vägg. Så att det låter.